På lantstället på Flatholmen utanför Tjörn samlas hela familjen med barn, barnbarn barn och en hund, för att föra midsommar tillsammans, berättar Mikael, soldoktorn, Sandström, 64. Men kärleken Lotta Engberg, 59, är kvar i Göteborg och jobbar med Midsommarbingon i TV4 ihop med Stefan Odelberg, 47, för andra året i rad. Något som Mikael Sandström tycker känns tråkigt, det är väl 19 året på raken som hon inte haft någon riktigt sommar, hon har haft Lotta på Liseberg. Men det här med midsommarbingo är en ny företeelse, säger han och fortsätter. Hon kommer på midsommardagen istället, men det är lite tråkigt. Men det är som det är, vi får köra de traditioner som finns i min familj. Hon blir ensam hemma, lite dystert. Vad brukar ni göra midsommar? Det blir frukost och så blir det ingen lunch. Sen blir det lunchmiddag. Sen blir det dans runt midsommarstången. Det är riktigt traditionellt. Det finns en liten äng på ön där man sammanstrålar med dans. Men firandet fortsätter på midsommardagen lagom till Lotta Engbergs ankomst. Det blir garanterat en rond två. Då går vi in i andra andningen. Resten av sommaren jobbar Lotta Engberg vidare med att leda Lotta på Liseberg under måndagskvällarna i TV4. Kärleksparet kommer att kombinera några dagars ledigt i veckan med jobb på olika håll. Jag sitter och skriver på min bok om väldigt spektakulära medicinska händelser. Jag håller på med redigeringsarbete här ute i skärgården. Förutom det kommer Soldoktorn att bänka sig inne på Liseberg för att stötta sin sambo. Hittills är han nöjd med hennes allsångsinsatser, jag tycker hon är överlägset bäst. Jag kanske är partiskt, skrattar han. När den hektiska jobbsommaren lagt sig väntar förhoppningsvis en resa till solen i höst. Det beror på hur det ser ut i världen då, men vi är nog sugna på att ta en liten resa till Spanien och spela lite golf och ha lite trevligt.